Malin, i nöd och lust. Ja, det var väl så det hette. Var det finstilt där eller? Ja, det var det. Jag har inte heller läst det finstilt där, känner jag. Den här eken, det är kvällens jobb. Vi är här sent och vi tänker att vi ska ta ner den här eken. Vi får se hur mycket vi hinner, men ner ska den i alla fall. Vi är två och då passar det att klättra. Så kan jag hämta grenar och sånt sen någon annan dag om vi inte hinner med. Eller vi hinner nog inte med allt, men vi hinner med mycket. Vi kör det vi hinner. Då kör vi. Mm. Upp och kasta ner grenar till dig. Mm, jag skulle vilja flytta på slänger den. Slänger du upp det kanske upp i slänten här. Ja, annars kommer det hamna grenar på den. Ja, här var det vägen. Kan det vara lämpligt här någonstans? Ja. Det blir bra. Så. Oj, vad skönt. Men nu glider det. Det här håller mig inte. Det här repet passar mycket bättre till akimbon. Jag har haft lite problem med mitt andra rep, så vi har bytt. Det fungerar inget bra med den här. Men nu får vi ställa lite mer friktion. Då ställer vi på C. Och då ska man ha ett mindre här. Så då går vi på 2. Det var så otroligt trögt med mitt andra rep. Det passar inte alls med den här. Men det här vet jag. Jag har haft det här tillsammans förut och det har funkat bra. Men jag kommer inte ihåg hur jag hade det inställt. Nu håller den mig. Inte nu heller. Jag hittar ingen inställning. Nej. Vi ökar ännu mer. Någonstans är det. Nu är vi ungefär halvvägs genom alla inställningar. Det blir svårt att få i den, så nu är vi nära. Mindre än det här, det går inte. Snabbt. Där har vi det. Kommer första då, Malin. Va? Är du med? Ja. Jag tror det snöar. Ja, det... Vad är det här? Det snöade i natt, men det har ju försvunnit. Men... Ja, men det kommer snö nu också. Ja, det kanske kommer igen då. Det blir kallt i natten. Ja. Ja, vi kör på skynda tills... på innan det blir snöstorm. Vad sa du? Du får skynda på innan det blir snöstorm. Ja, jag mosar på. Ja, kör. Där kommer det. Varsågod. Mm. Kommer det? Ja. Ja.
Så. Vi får väl se hur mycket vi behöver klättra. Ja. Vi ska inte slå sönder så mycket av de här. Vi ska inte slå sönder grannens ek. Det här är faktiskt kundens tomt slutar här och Malin är på grannens tomt så vi får vara och lasta på. Men jag kan ju inte fälla in deras fina ek. Gårdsträdet. Det går inte. Nej. Så vi får vara lite försiktiga. Och häråt blomrabatter, planterade buskar. Ja du, någon, jag vet inte vad det där är, någon fågelmatare kanske. Jag tror att jag klättrar upp. Ja. Så fäster vi det orangea repet. Sen firar jag ner de här grenarna lite med det. Jag kan nog ta det på en gång, det är lika bra. Vi tar upp så länge. Vänta så ska du få kasta det till mig. Borde nästan kunna kasta upp det till dig. Ja, jag ska bara komma. Kanske lättare om jag går upp för slanten i och för sig. Vi ska se. Och vi ska upp här då kanske. Ja, kasta upp det då. Så. Där. Nu får vi se. Oh my God, man håller mig. Nu hänger jag bara i den. Men det gör den. Och den går väldigt mjukt och fint nu. Ja, det är helt annat. Det är repet som jag hade tidigare. Det fungerar inte alls med den här. Så. Då ska vi försöka ta den här i ganska stora stycken. Ja. Så ser man bara kan få upp repet och hålla emot så vi inte... Ja. Det ser ut som sly, men jag vet faktiskt inte. Så. Så där. Nu är det väldigt bra. Du kan hålla i den här grenen, Malin. Ja, jag ska. Så såg jag av. Var tänker du att vi, var vi bara släpper ner den lite lugnt så får vi se vart den hamnar. Hela den där? Den här. Alltså den, ja ja. Ja. Okej. Okay. Du är med. Ja, men repet sitter ju inte i den. Jo då, den går dit. Det är lite... Ja, jag fattar inte, men det blir nog jättebra. Ja, det ger sig. Det är inget problem. Sig. Jag håller bara emot. Du ser nog inte. Nej. För nu tror jag att du bara kan släppa den där lite sakta. Jag kan. Ser du? Håller du igen? Ska jag såga av här? Ja. Där. Jag kan ta den. Nu släpper jag ner den lite grann. Mm. Sen kan du gå fram och såga den. Ja. Så den inte mosar. Ja. Ja, jag släpper ner den på backen. Lite försiktigt. Så. Ja.
Ska jag såga först då och släppa loss den sen? Vet du vad, jag kan komma ner och hjälpa dig. Okej. Okay. Så får jag prova den här Kimbon också. Okay. Börja och fira sig i den innan jag klättrar högre. Jag sågar lite så länge. Det skulle kännas skönt att ha testat den. Så. Nu kommer jag. Ja, men jag kan såga lite ändå. Det känns jättebra. Otroligt bra. Jag glider lite. Så. Vad i himlens namn är det här? Jag vet inte. Det var bara någon plast. Jag vet inte vad det där är. Jag funderar på. Nej, det var ingenting. Men du är inte så mycket mer åt det här hållet. Vad sa du? Du är inte så mycket mer åt det här hållet. Nej, det är bra det. Jag ska ställa om den här en... Mycket. En till friktion. Det var lite läskigt. Men sen är vi rätt. Så är vi rätt sen. Så. Ja, vi kör på igen då. Jo. Men är det här grovt hög? Ja. Ja. Vi kör. Allting utom stammen kör vi till grovt hög. Så då. Vill du ha... mer friktion så... så vet jag inte hur vi ska göra. Är du med att ta den här? Ja, är det dags? Vad sa du? Är det dags? Ja, det har varit dags ett tag. Jaha. Ja, det har jag inte. Ta den runt björken. Och sen mot bussen. Då har du mycket friktion. Så, och sen går du mot bussen eller där mot eken. Nu kör vi. Ja. Eller om de här? Ja. Försök att släppa efter så den gungar ut mot vägen. Ja. Får vi se om vi lyckas med det. Så vi får den på den sidan. Så när den, om den rör sig ut mot vägen, då släpper du bara efter lite. Ja. Annars håller du emot. Jag ska försöka hitta något bättre. Vi får fästa oss i den här faktiskt.
Vilken gren är det? Vad sa du? Vilken är det? Den hela, den här stora. Okej. Okay. Sådär. Jag ska försöka komma ner mellan eken och stenen. Ja. Ungefär. Mm. Prova att släppa efter. Nej. Släpp efter. Så håller du emot lite. Tar vi ner den sakta där. Jag ska flytta mig. Jag tror den kommer gå bra. Den kommer nu. Ja, det blir perfekt. Fortsätt så. Ja, fasta. Jag hjälper den lite då. Så. Vänta, ska jag peta loss den här då? Ja. Den kommer ju gunga in då ganska mycket. Ja, akta så inte du får det mot på mig. Dig. Perfekt. Vänta. Ja, just det. Det där var bara... Jag såg fel. Är det lugnt? Ja, det var en nersågad ekgren som du kom på. Det är perfekt. Ja. Det har varit jättebra. Ja. Jag tror jag kommer ner igen. Det där är ju mycket att... Ja, jag fortsätter här först. Hjälps åt. Jag städar upp här. Får vi prova den här då. En hand, ett finger. Ja, det är perfekt. Jag drar den i botten. Går det ganska fort. Men inte otäckt fort. Det är fortfarande lite broms faktiskt. Ja, det där är nog rätt inställning. Bra. Tack, Vilja. Men det går ju rätt så bra att ta ner så här mycket. Det behövs inte så många till såna här stora nedfiningar, sen är det klart. Ja, den där borde ju gå och dra hitåt. Ja, de kan vi fälla ner faktiskt. Ja. Bara vi inte träffar eken där. Ja. Det var de här på baksidan som var lite... Ja, precis. Det fyller på fort, va? Va? Det fyller på bra på kärran. Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska få plats. Det blir så skrymmande. Fullt... Vad sa du? Det är så skrymmande. Ja, men vi tar bara ett fullt lass så får det vara bra. Ja. Sen är det kväll. Ja, bra. Du behöver inte såga ner. Va? Du behöver inte såga ner sådär. Det kan bara... Okej. Okay. Såga ner det grovt bara. Det räcker. Det blir bra. Nu kommer det lite grenar då. Ja. Den här också. Ja. Så, nu kan du dra undan dem där så ska jag avancera. Jag tar några grenar här. Ja. Ja.
Så då. Jag tror vi firar ner hela den här toppen, den här som jag klättrar i. Ja, det borde väl gå. Jag fäster upp den i den andra toppen och sen firar vi ner hela. Ja. Då slår vi inte sönder dem, så försöker vi få det framåt. Ja. Det är en bra plan. Ja. Så, nu kan du ta det där repet. Och gå ett varv runt eken. Ja, jag kommer. Så. Få ner hela den här på en gång. Jag är lite sugen på. Så långt ner. Du är med på planen. Ganska mycket ska ner. Ja, jag ser att det är mycket. Håll bara emot sen. Ja. Den kommer vara ganska mycket. Men den kommer bara gå precis rakt ner, för den är ju tung i botten. Ja. Så det händer ingenting om du inte orkar. Den glider bara ner i backen. Ja. Det är lugnt. Ja, det var inte riktigt planen va? Var det för tungt? Det var jättetungt. Ja, det var lite för mycket då. Jag sågar ner det här. Ja, jag håller i. Ibland går det fel. Ska vi se om vi kan fira ner den där? Ja. Kan du backa fast du håller kvar linan så du kommer längre från trädet? Så då. Ja. Ska jag försöka ruska ner den här lite? Den är i backen nu. Nu är den i backen. Kan vi få den åt andra hållet eller? Ja, orkar du hålla emot? Jag försöker. Ja, jag kommer ner. Ja. Det var en rejäl. Du får gärna skynda lite. Det var en stor bit att tugga. Hej. Vi tar med det. Det börjar bli lite tungt. Vi kan ju köra ner till hamnen. Ja, just det, där till. Vi har ett resupplag där. Snälla. Ja. Nu är det tomt här. Ja. Det är folk som har lagt. Ja, vi får se vart vi... Om ni inte vill släpa ner här, tänkte jag.
Ja, det var, han tog, det var lite mycket. Men jag kämpar här. Ja. Fortsätt hålla emot. Ja, ja. Oh. Ja. Så. Så. Ja, det kan vi för sig göra. Ja, slipper vi åka så långt. Han vill ha mer ris nästa gång. Ja, ja. Får köra en grot av det, eller? Ja, precis. Ja. Nej, men då gör vi kanske det. Det är några som har slängt lite grann där, men det är ju rätt mycket tomt. Ja, för sist jag var nere, då var det ju fullt, jättefullt. Men han har varit och flisat en gång, så... Ja. Jag bara tänkte om ni... Så slipper ni släppa något så långt. Ja, ja, vi kanske åker ner dit då. Vi har det på vägen hem, där vi slänger, så det är ingen omväg. Men, men om man ska åka fram och tillbaka så är det skönt att ha kort. Mm. Ja, det var ja, tack så jättemycket. Ja. Var det där för stor? Ja, jag kan säga mina armar är slut. Jag har mjölksyra uppe i huvudet. Jag håller emot. Det var lite tvärt, men titta på den, hur stor tror du jag är? Bra jobbat. Ja, det kändes inte som det faktiskt. Nu såg jag ner här så bär vi undan. Så. Ja, nästa gång du parkerar kärran får du gärna parkera den lite bättre. Ja. Ser du problemet? Ja, jag ser det uppe på ovanför. Ja, det är helt omöjligt nu. Ja, jag kan se. Jag är nästan lite arg på dig. Den här lilla grenen. Du, jag har lyssnat på över 20 muntliga nationella prov och sen fick jag den här grenen. Ja. Mm, tack. Kommer ut i friska luften, det var skönt. Det snöar. Nej, jag har hört det. Jag hör skydden på. Ska vi sätta på bankarna eller? Nej, jag tror inte det hjälper dem med det här riset. Ja, det tror jag. Jaha, ja, då får du göra. Ja. Nu är jag lite rädd att det kommer liksom ramla åt sidan snart. Ska vi hinna få ner den i alla fall? Vore skönt. Vad sa du? Att vi hinner få ner den innan dagen är slut i alla fall. Ja. Det är ju bara tre små... Alltså, jag ska sluta säga små. Sa du små? Det är lite kvar, så kan vi säga. Du får bjuda mig på sushi sen. Ja. Jag får nog det, va? Du tycker att det är helt okej att låta mig stå och hålla i repet medan du pratar med någon annan? Han var ju ivrig att prata. Malin, i nöd och lust. Va? I nöd och lust. Ja, det var väl så det hette. Var det finstilta eller? Ja, det var det. Jag har inte heller läst det finstilta, känner jag. Det är mycket klättra. Man ska upp och ner varje gång. Jag får lite balans på den här. Så. Nu Malin, här är en sån här liten gren igen. Ja. Nu kan du vara beredd på att hålla emot. Ja, hur stor gren är det nu då? Det är den här lilla. Lilla kvisten. Okej, okej.
Ja, den kommer att gunga hitåt sen. Och komma ner rakt här. Ja. Är planen. Och jag hoppas att den lägger sig rätt så plant. Vi får se. Räcker den här friktionen då? Ja, det är ganska mycket här. Det går ju runt ett varv här uppe. Jag tror det. Ja. Jag tror det. Sätt den runt en bank också där på kärran. Och sen så du får en 90 graders där. Så då? Ja, då är det lite mer i alla fall att hålla emot. Ja. Det blir bra. Vi provar. Ja, vi kör. Nu är meningen att du ska bara hålla still. Ja. Och sen ska den svänga ut i toppen mot bilen. Mm. Och sen kommer den här så småningom. Ja. Jag är ur vägen. Kanske måste ta på andra sidan. Om det känns tungt, då låter du den bara slå i backen och sen går du bara bakåt. Ja. Så, nu kan du släppa efter lite försiktigt. Det händer ingenting. Släpper efter lite. Händer inget. Jag tror du har den liksom. Den är lös. Den kommer. Ja. Jag behöver bara lite mer hjälp. Ja, släpp efter du. Ja, jag har släppt. Okej, nu kommer den. Inte. Nej. Men snart. Det var värst vatten nu. Det blir perfekt. Fortsätt så du. Ska jag trycka över den här på. Det är jättebra. Du kan ta bort den från banken. Ja, jag funderar. Ja, jag gör sådär. Det går bra. Det blev bra. Det gjorde det. Nu klättrar jag upp igen. Ja. Jag är lite flåsig. Va? Jag är lite flåsig. Ja. Det blir man här också det. Ja. Men det. Vi kanske får med det här på ett lass. Det säger jag alltid. Men vi får ju aldrig det. Men... Får vadå? Med det här på ett lass. Nej, du är värdelös. Ja. Det är gånger pi. Ja. Ja. Du tror alltid att vi får med ett helt träd. Nej, det har ju aldrig hänt förut i och för sig. Ja, det har aldrig hänt. Ja, upp en bit till. Nu tar jag den här. Ner här. Kommer den ser ut att luta bakåt. Ja, den lutar rakt mot dig till här. Ja. Vet du vad vi gör? Vi sätter i ett rep så drar du den åt rätt håll bara. Ja. Så slipper vi få den på björkgrenarna där. Så.
Sådär. Och sen Malin, då drar du den ungefär mot den här andra grenen här. Behöver vi någon friktion på den? Nej, nej, du ska bara dra omkull den. Mm, då gör vi det. Exakt. Du kan dra ännu mer mot altanen. Får vi se vart den hamnar. Ja. Så. Nu kommer den då. Får du vara med och dra? Dra. Det blir perfekt. Perfekt. Jo. Ska vi dra den här likadant? Ja, den lutar ju väldigt mycket bakåt dock. Ja. Men det eller borde gå att dra den så. Vad sa du? Det borde ju gå att dra den så. Eller kanske går det ja, jag tror det. Jag tror du bara får förbi björken så. Ja. Knyter du i den när du skickar upp repet igen? Ja, men. Då kommer den. Mm. Ja, det kunde inte bli bättre. Håll still. Ska vi försöka ja, men jag får runt den så vi kommer bort här på en gång. Nu får vi framsidan. Då släpper jag lite då. Vänta lite. Ska jag försöka. Ja, nu kan du. Så. Ja, han fastnat lite. Ja, det kan du bara släppa. Ja, jag har släppt. Så. Det skulle vara bra om den kom häråt. Jag har den. Vi kan släppa. Ja. Så. Ska vi ta den här lilla bara först då? Ja, jag skulle föredra att dra in i taget. Ja. Så, där har du tag. Ja. Och så såg jag ganska långt ner. Mm. Jag får sätta den här under här. Usch. Så. Eller vänta. Ja, nu har jag faktiskt en ännu bättre idé. Ja, nu har jag den bästa idén. Här. Så, nu sitter jag otroligt fast. Ja, jag sågar ur och du drar. Ja. Jag sätter i spänn. Ska jag dra eller? Ja, jag ska försöka få in sågen här. Tycker du att dra lite på sig? Det är inte klart ännu. Nej, den gungar nog bara.
Nu tror jag faktiskt att du skulle kunna... Ska jag dra? Ja, prova att dra över den. Inte gunga, inte gunga. Nej, jag gungar inte så mycket. Håll bara drag. Ja, jag försöker dra. Vänta lite, så ska jag... Gunga man, då är det större risk att få den bakåt. Ja, jag fattar. Jag ska upp så jag blir lite stark här. Hjälps vi åt på tre. Ett, två och tre. Bra. Det är bara en kvar. Där. Nu blir vi superstarka. Då kan du spänna ut det där. Ju mer vi tar, ju mer hävarm har du. Ja, jag ser det. Så är det okej att jag tar här nere? Eller ska jag ta här uppe? Ja, där uppe. Jag tror det är mycket hävarmen då, va? Ja. Så tar jag här då. Ja. Det känns som du har tag. Jag hoppas det. Ja. Hoppas det med. Ja, då flyttar jag tillbaka repet. Ja. Så jag får lite triangeleffekt på det här. Då tar jag här. Mm. Då kör vi. Då kör vi. Är det inte så att den kan landa på den här andra tvådelade saken? Nej. Den här? Ja. Jag ska såga bort den ena då. Ja, jag tänker mest att den inte studsar till något. Jag sågar bort den. Ja. Du ser ju, om det ser ut som den kan där, så tar vi bort den. Är det bättre? Ja, det är bättre. Men det är ju nära den andra också. Men ja, om jag står här då? Här borde gå. Du har ju repet. Linjen är utanför. Ja, precis. Men jag tänker på dig, ja, att det inte händer något där. Vi ska se då. Ja. Lite dåligt med batteri, men... Ja, jag kör. Ja. Nu känner du lite försiktigt på den utan att gunga. Se om du kan dra. Nej, känns det som det? Jag orkar inte. Nej. Att du bara håller still. Ja, jag försöker. Jag har jättemycket mjölksyra nu. Ja. Håll bara still. Ja, jag försöker. Så kommer jag ner. Jag ska ändå ner, så det är lugnt. Jag kan inte gärna gå ner nu. Två, tre. Nej, jag orkar inte dra den där själv. Det gick hur bra som helst. Ja. Se det som ni kan hända.
Jag ska flytta på min såg. Så då kör vi. Ja, jag ska flytta på såg. Ifall jag skulle gå. Nästan av. Den är väldigt nära av. Av. Svårt att se. Vad seg den var. Så. Det där var ju nästan ett perfekt gångjärn, hörru du. Spikrakt. Nästan spikrakt. Ja. Snyggt. Ja. Jag tror det avslutar den här filmen. Vi ska åka en vända med kärran. Och slänga av det där. Och vi kanske lastar upp det här ikväll. Eller kör vi inte. Vi har lite mer kvar på det här stället. Så vi kommer ändå ha en full kärra härifrån till. Så vi kanske tar kväll och tar den där sushin. Mm. Som du var sugen på. Vi får väl se. Ja. Vill ni hjälpa kanalen? Gilla och prenumerera. Det kostar er ingenting och det betyder jättemycket för oss. Så tryck på den här knappen nu. Och tack så mycket för att ni tittade. Vi återkommer. Mätta på sushi.